Det vita guldet. Kom mer, kom mer, kom mer! I börjat vid 4 skotrar, gamskotrar. Ja, då, de gäng, men då, det var ju det märke som gjort att de gäng. Sen har ju händelsen ökat vårt år. Det har varit i maj och mars och nu är det en ganska stadig flotta. Det är faktiskt 82 skotrar. Men jag vill berätta en händelse. Och den händelsen började vid ett sommarbesök på Drop-In. Och Drop-In innebär att du kan komma och Svanskille på utställningen utan att bo. Och jag hade folket någonting vansinnigt alldeles. Jag hade åtminstone igång 8 veckor, jag kunde vara 12 och i kört, gas i botten, det var både buss och allt det. Så hade jag ställt fram en fyrhjuling som lockbite och så satte sig en kär i 35-årsåldern kanske. Så det lenar jag så tvärsbrant i delen och så sa jag, hörru du, sa jag, inte vill du köpa en tur? Han sa, vad gör man här på vintern? Och jag sa att något försök komma hit 1:07 dagar i släge åt portarna, då kan vi fara upp i skogen och vi ska berätta. Och så får vi upp i kamp. Och jag försökte berätta och brann i rart ner i pyttpanna och snart och på äga om en meter snö, 1,20 snö och en snöstorm och 48 mila tun. Och så då har vi färdat sig, jag kommer igen. Och jag kan villigt erkänna i tank. Ja, det är enkelt sig. Men det var så kommunikation vart och de skulle komma då i den 17 februari tror jag var. Ja, det började verkligen knepigt för 5 år, för det var en hemlig reis. 5 år tid de sa vi åker inte skoter och ja, vi måste inte ta oss upp i kampen. Men det var ju ändå varit ju spännande alltså den här långa turen då. Det gick så sagt, sig att regn vår fantastiska Lotta och Tommy som skulle ta emot oss om kvällen och sa att middagen var nog klockan 7. Nej, klockan 8 eller klockan 9 för det var tänkt 7. Men det var lite långt att fungera en och säga ni tror hon var 11. Och då föreslår hon, ja men alltså gubben min sa hon, han kan gena genom skogen, släppa kör långsvängen runt innan ni kommer på ett så. Ja, jätteglad var det självklart. Och han mötte oss där. Men det är klart han som lapp kan skogen, kan skoten, kan allt. Han hade ju förut som en norm eller 3 och du vet, dötte en hit, en dötte dit, en dötte dit. Ja, vi plockade upp dem och gick Jörgen vid vår ganska slut redan då. Och så kommer vi mot Botsöjve, deras fantastiska anläggning. Och där sätter vi nästan all maskiner in i sen mycket ovan vattensåpan som vi säger, stoppan. Och det var en 15 grader kallt eller sånt där. Vi tog i landet med eftersom jag och Jörgen och kämpe. Men det var kvar 2 maskiner. Då sa jag till Jörgen, kroppen ger för det och den kroppen ger för det. Nu lämnar vi det här. Den får frus ner i isen och våren får den fara åt botten. Vi kunde inte räpa oss för 2 skoter. Sagt och gjort lämnar 2 och så for vi in. Men om natten hade en pajkat där så en del var ut och hade hoggelavs där och kört. Så de stod alla skotrar där. Och så fortsätter vi. Och så kommer vi ut till Mir. Vi säger framför med Mir och en fantastisk Mir. Men då var det några törraga där. Och Jörgen, fantastisk skoterförare. Och jag vet inte hur det var diskussion om att nu ska jag burka för jag. Burka betyder man ska dra hårt och köra runt och lägga svänga for. Men om det var en stom eller om det var bara inte muskeln han som orkade eller så var det så han gjorde en dykning och så flög och så rullade alltihop. Men applåderna var mäktiga. Köparen, beställaren, han som skulle betala. Då vi startade så hade han sagt åt allihop, nu kör jag försiktigt. Och Jörgen var först och jag var sist. Och närmast mig då var det beställaren. Och så kommer vi ut av sjösystem. Och det var ju sådär frestande härligt. Och jag var sagt, nu ledkör vi, för jag hade ju frikörning ibland också, men det var ledkör. Men de såg ju det får rökt eller kan och det är ju inte så konstigt. Till slut gick han ut av höger och så fläskade han i. Och har så otur att ett max 100-200 meter. Så det är en stein uppgenom isen så snön inte, så den såg den inte. Och här klart det tog under och här var det 10 meter räcket, det var nog bra nog mer. Och så landade han och så rullade maskinen och här var bara lämmen. Men det gick ju bra, han flög ju som en vant men här gjorde han ingenting. Det var stränga ord, titta in i ögat och så sa jag, hörru du, säg. Då sätter du bakom mig, nu får du skjuta ända hamnarna. Då man kör sådana maskiner på det där vägvis. Och så då kommer vi åt Arvidsjaur, då ska vi upp på hotellet där sista natten innan vi kört ner hit. Då ringde han åt farsan
hit till Svanskilly så hade vi läst den vassaste maskin vi har, va? Och komma hit. Ja. Och Maria Nätwein alltid så här. Ja, säger jag att den kommer inte ihåg vad han heter. Du får skötspacka mig. Jag är som sen om det är du som kör sån i maskinen. Du ska få skötspacka mig här. Och han gick så här. Han tyckte inte livet var så där riktigt bra. Och så kom vi ut och så startade upp maskinen. Så säger jag, henne är den. Det är värstingen vi har. Alltså ska jag se ett öga. Så ska jag se ett Aira och Mondem gäng ihop. Och så fick vi en härlig tur hem. En fantastisk resa. Tack Jörgen för denna upplevelse. Och så alla de andra. Tack Lotta och tack Tomme för allt. Det var så här. Trots lite små missöden. Och så startade den belgiska marknaden.